Guldfärgade händer på Linus Wahlqvist som väl var i händelsernas centrum redan från avspark nästan. Marcus Rosenberg, vad händer? Nej, alltså det, först var det väl någon duell med Ante Dan och inne. Sen lägger han sig väl i någon nickduell med mig. Och sen känns det som att man ska ge igen. Och det, han har ju gett några armbågar sånt under säsongen, så det är helt rätt att han åker ut där. Du ser ett märke där på kinden, det är Rosenbergs knä. Ganska tydligt. Du säger att han har gett en del armbågar, du hade koll på att han skulle försöka kanske. Var det något ni snackade om, att ni skulle reta upp Marcus Rosenberg? Nej, ingenting, utan vi fokuserar på oss och vårt eget spel och vad vi ska göra. Vi skiter väl egentligen i motståndarna mer än att vi har respekt för dem, alla lag vi möter. Du har varit ryktenas man under hela säsongen här. Det pratas om alla möjliga klubbar som rycker i dig. Malmö FF sägs ha varit en av dem nu. Kommer ni hit, vinner guld, Malmö FF kommer femma. Är det aktuellt att byta klubb inom Sverige? Inte just nu. Och inte inför nästa säsong heller då, eller? Nej, sen, jag har kontrakt med IFK 3 år till, tror jag. Tror jag. Ja, 2018, och trivs jävligt bra här och precis vunnit SM-guld och vi är Sveriges bästa lag, så varför ska jag byta ner mig? Champions League-kval på det, varför ska du byta ner dig? Det var, ja, i Sveriges bästa lag. Ja, och Champions League-kval på det, hur spännande ska det bli att få ut och testa vingarna i Europa? Fantastiskt kul. Det var några år sedan IFK var i sådana där sammanhang, så det ska bli skitkul. Det är kul att se Malmö göra så bra i Champions nu också, tycker jag. Sen att Elfsborg de här var nära att ta sig vidare med. Så det är roliga turneringar och kul att svenska lagen då är med och slåss i kvalen. Och sen kul nu att Malmö har varit i 2 år i rad och hoppas vi kan göra samma sak. Ja, hur viktigt är det att Malmö FF har varit ute i Champions League, tagit sig in 2 år för att bevisa för till exempel er nu då, att det går som svensk lag att komma in i turneringen? Ja, men jag tycker det är viktigt. Det är alltså inte bara för att kanske visa oss andra klubbar, men sätta Sverige lite på kartan. Och det är väl inte så många som vet om de här svenska klubbarna egentligen, för vi har inte varit med på många år. Och nu har Malmö varit med 2 år i rad, så det är jätteviktigt. Har ni laget för att kvala in er, tycker du? Vi har vunnit allsvenskan, så varför inte? Vad tror du om hur det här laget kommer att se ut nästa år? Det kanske är lite för tidigt att blicka framåt när ni ska börja fira guld här, men jag gissar ju att ett SM-guld gör att det kommer börja rycka sig lite spelare. Ni har många unga, talangfulla. Tror du att det kommer bli stora förändringar? Ja, jättesvårt att säga. Det är jättesvårt. De flesta har ju kontrakt fortfarande. Sen som du säger, med Champions League-kval och allt. De flesta unga i Norrköpings killar också kanske vill göra den resan med IFK först. Svårt att svara på det, men kanske enklare att svara på hur ni ska fira ikväll. Vad kommer hända? Det blir en lång kväll. En lång natt. Det är lite torg och sen lite käk och med styrelse och sånt. Och sen blir det en lång natt.